Hej. Jag är noggrann. Fan, Zorro. Va? Zorro. Nej, men det här är White Herb. Det ser bra ut. Ja, men jag ska kanske börja med att... Nycklarna. Där är de ju. Jag får göra rent donet här uppe. Då tappar jag nycklarna här i soffan. Så, nu har jag hittat dem. Ska vi gå vidare eller? Talking away. I don't know what I'm to say. I say it anyway. Today is another day. Shine away. I'll be coming for your love, okay? Take on me. Take me on. Vad sa du? Går han, ska jag hjälpa till eller? Nej, det går inte. Jag får göra allting här, det är som vanligt. Vad tar Micke? Ja, han ligger och sover där borta. Jag får göra det själv. Jag vill bara berätta att Tomek somnade i soffan och jag stack. Och jag väntar tills han vaknar. Jag ska ställa mig utanför dörren här. Får vi se när han kommer. Fan. I en halvtimme har jag stått där. Jag tänkte inte komma in. Varning, inte match. 21-10, 21-11, vad blev det? Ja. Ja, men du, det var ju nära. En gång till. Nej, men det var nära. Det var ju nära. Jo, nej, men det var ju nära. Ja. Vi försökte, men jag vill aldrig mer höra talas om att du slår mig i pingis. Bra.